Då ska vi se då. Nu går det här för Thomas. Uppsan. Uppsan. Det är inget bra. Ja, vad händer nu? Vad händer nu? Kastar sig. Det blir inte dåligt att starta igen utan att ramla och glida ner. Kommer vi att klara den båten? Man måste i alla fall ett hjul innanför. Ja, det här var väl för tråkigt. Ja. Där blir vi inte att det ska bli liksom. Nu har vi ett nytt försök där, ska vi se. Wow.